Kör du ens bakom en video, lite FIFA 14, allt med team. Och jag tänker köra en live commentary. Tänker faktiskt köra lite divisioner idag med mitt lag som jag gjorde en squad bilder på. Ni ser, jag var i division 1, eller vad jag säger, division 4 i. Håller på att kämpa mig till division 1 såklart. Och här är lag som jag byggde ihop. Jag kör med Gonalon, så han var faktiskt inte med. Han är där, han som jag tänkte köra med, men jag känner faktiskt att Gonalon är bättre. Han är lite mer rutinerad, men det här laget som jag körde med, och ja, går vi väl in i en match då, får se vad vi hittar för motståndare. Hittar vi en motståndare direkt kanske? Ja, men den där gula baren, den vill jag fan inte ha. Får se om vi kan hitta en match då. Nu har vi hittat en motståndare här med grön bar och fin connection och allting, hoppas man väl. Chelsea märker, får se vad han har för lag då. 4,5 stjärna har han i alla fall. Han har ett helt Chelsea-lag också alltså, men han är inte Peter Cech. Han har liksom ett tå allihopa, men han är inte Peter Cech. Ja, men det kan bli en intressant match för hans mittbackar och Ivanovic som högerbackar. Han är inte snabba, de är inte snabba är de inte. Så det är väl det som jag har, som jag kanske kan ta nytta av eller någonting. För ett tå, han är ju riktigt bra i alla fall, men vi får väl se hur matchen går helt enkelt. Och han vill inte klicka på A. Nu ska vi se här. Ska vi gå till en anfall direkt och se vad som händer. Fanny. Oh, men du, det börjar ju bra i alla fall. Det börjar bra. Ta tillbaka. Den bara bank. Oh, inte ta bollen av. Om man sätter den här hörnan och blir tokig. Vilken räddning av Mandanda alltså. Det enda han har gjort den här matchen, det är slaget sina långbollar på ett tå typ. Nu ska vi se om man sätter den här. Alltså nej, men goalie. Oh, men jag blir alltid lika nervös. Målsen springer ut och så springer han tillbaka. Då blir man ju tokig nu då. Vem är Asaidi mot Ivanovic? Ja, oh, inte fasen hjälper det någonting känner jag. Nu då. Viking. Drar den på bortre. Man, bad inlägg. Och jag har fortfarande Asaidi. Jag sa förra vi när jag skulle fan snabbsälja fanskapet, men det blev inte. Jag har inte tid. Jag har inte tid att snabbsälja. Nej, men egentligen. Jag körde en match typ efteråt. Han var ganska bra då. Bra där. Han var ganska bra då, men jag vet inte fasen. Det finns ju inte så många bra vänster ytter i Premier League. Det är William. Han är 50 000. Jag tänker fasen inte betala 50 000 för William. Oj, där är han ju. Här är han ju. När man talar om trollen. Kolla, när man talar om trollen och sätter han dit den. Asaidi! 60:e minuten. Gol. Men det var ju bra att han kunde sätta den i alla fall. Fick upp självförtroendet lite. 1-0, det är bra för vi måste ju vinna den här matchen. Det är division det här. Det här är ju seriösa grejer. Man kan inte förlora när man spelar division. Det är liksom regel nummer 1. Man förlorar inte division 1. Division 4. Nej, men så nickar seriöst i ribban. Fan, ni kan dra på långska. Oh, det är en bra det. Och kan han, nej, okej. Alltså nickar ribban. Det var ju lite otur. Kan han strida till ett lika bra inlägg? Det kan han ju. Men då är det inte riktigt där. Nu då, nickar den där då. Nej, får vi inkastat domaren. Bra domaren. Vad är det här? Vad är det? Alltså, det är så tråkigt när när man väl gör en bra brytning så studsar han rätt tillbaka på hand. Liksom. Det är liksom typical FIFA-mål. Man gör en perfekt brytning, sätter dit benet, bollen studsar tillbaka på hand och han får med den. Och alltså, så håller det fasen vad målet sen gör. Han står och sover någonstans. Man blir ju lite irriterad. Nu hoppas vi väl på att Asaidi kan göra någonting i den här jävla. Men alltså, domarna är på fyllan också, märkte jag nu. Nu då, Ben Arfa, där har vi det. Ben Arfa, oj, jag trodde det var lite långt att skjuta där. Jag trodde jag skulle få lite mindre utrymme. Jag tänkte göra den där överstegen sådär. Och sen sköt jag, tänkte jag kunde trampa på långt som helst. Men nej, det är Ben Arfa. Trycker den ja. I mål direkt med hans vänster fot. Då har vi 2-1 nu då. Nu har vi återtagit ledningen igen då. Ska vi se, måste vi kunna hålla den också känner jag för. För man vill ju inte, men vad, ja, det är ju bra.
Det är ju bra att det går bra. Nej. Men vad i kolla bollen bara studsar nu. Äntligen fick man lite kontroll. Jag hatar när bollen bara studsar överallt. Man har ingen kontroll på. Oj, men domaren. Men alltså kolla domaren. Domaren är ju helt borta den här matchen. Fan. Missar med glidtackling. Då kommer ett hål. Kolla han bara springer. Alltså. Så kan man inte stoppa han heller. Åh, tackar. Nu då. Jovetic. Oj. 42 minuten. 3. Stefan Jovetic. Vilket bra mål. Det var bra att du kunde sätta. Nu har vi 2 målsledningar. Nu kan man känna sig lite trygg. Jag trodde Ivanovic skulle komma i kapp där. Man gjorde en glidtackling. Det var en liten tab. Men sen kom det där. Ner post. OP. Kanske inte riktigt helt OP. Och fasen heter hans lag. Jag såg det precis nu. Vad fasen. Alltså kolla på han. Det är sån här som man bara inte förstår varför de spelar FIFA. Springer bara efter kanten. Sen tänkte de göra ett inlägg. Och så hoppas de på att de kan nicka in bollen. Liksom. Det är det enda sättet de gör mål. Det är så otroligt jäkla tråkigt att spela mot såna. De inte bara lär sig lira lite fotboll. Nej. Stoppanda. Det går inte. Alltså han är så jävla tråkig att spela mot den här grabben. Blir ju helt tokig. Springer efter kanten. Viker in. Och så kutar han på sig. Någon jävla. Jag vet inte fasen. Och backarna. De är ju lika rörlighet som en jävla åsna. Ja. Då tog han ju ledningen. 45 minuten också. Det är typiskt. Alltså kolla där. Vi har en perfekt brytning. Den studsar ändå tillbaka på han. Det är FIFA det. Kolla nu vill han vika in. När han inte kan göra någonting annat. Kolla nu. Ja. Då gör han inlägget. Bra, han kunde göra en räddning i alla fall, Mandanda. Jag tänkte köpa Hugo Lloris. Men jag pallade inte, han var typ 20 000. Jag kände att det var lite ovärt. Han kommer väl gå ner i pris och in att helskotta. Ett hår gjort båda. Men där var ju halvleken, 3-2 i alla fall. Ska väl inte vara allt för missning. Vi har ju ändå 3 poäng just nu i alla fall. Men man vet ju aldrig med det här spelet. Vi har ju ingen aning, ingen kontroll alls. Men får se om vi kan gå in i tredje perren. Eller vad säger jag? Alltså jag blandar alltid upp FIFA och NHL. Alltså när man väl har spelat NHL jäkligt mycket. Då går man in över och spelar FIFA en match. Liksom då säger man. Tar man alltid för andra halvlek och tredje perioden. Och allt vad det heter. Men sånt är livet ibland. Man är ju trött efter skolan och allting. Kan vi sätta den direkt? Ben. Nej, det kan man inte. Jag hade också en idé på en ny Ultimate Team-serie. Det är några som har frågat om jag kan göra en Ultimate Team-serie. Och jag funderar på en. För den squad-bilden jag gjorde, den gick ju otroligt bra i. Liksom, jag har typ 50 likes på den. Jag fattar inte riktigt hur bra den gick till egentligen. Det var ju hur många som helst som gillade den videon. Den var ju helt sick egentligen. Jag tror den kanske en 15 likes eller något sånt där. Det hade varit nöjd med liksom. Sen fick jag typ 15 likes på typ en kvart. Men ungefär. Så vi har nu just nu typ 50 likes. Det är ju helt sick. Det är nog den mest gillade videon jag har på liksom en squadbild. Jag trodde inte riktigt ni gillade dem så mycket. Men det verkar som ni gjorde det. Så jag funderar på om jag ska göra en hedlig play to win serie. Att om jag gör en squadbuilder i början. Och sen går jag in och spelar massa singelmatcher. Ända tills jag förlorar med det laget. Så spelar in varenda match jag gör. Så spelar in, gör en live-kommentär på varje match jag spelar med det. Och så när jag förlorar, då bygger jag bara ett helt enkelt, ett nytt lag. Och då lämnar väl ni en kommentar vad ni vill se. För jag funderar, då kanske jag kan göra det varje liga typ. Men det bästa laget jag kan göra med de coinsen jag har, så kan jag bygga det till bästa lag. För jag har typ en 150-200 000 och sånt där i coins. Som jag kan bygga ett lag för det. Med varje liga, med till Premier League, Serie A, La Liga och så vidare. Liksom, och tyska Bundesliga och allt sånt där. Och så kan vi köra singelmatcher. Och sen spela ända tills jag förlorar. Och så kan vi se hur långt det kommer tills man... Tills jag förlorar en match helt enkelt. Och där har vi det. 59 minuten. Stefan Jovetic. Men ni får lämna en kommentar vad ni tycker om den idén. Om jag liksom bygger ett helt lag. Gör en squadbild. Vi säger att jag börjar med Premier League. Bygger ett Premier League-lag. Spelar matcher med det i singelmatcher. Ända tills jag förlorar.
Och då bygger jag helt enkelt ett nytt lag. Så får vi se hur långt jag kan komma liksom. Jag kan inte direkt säga att jag kommer vinna sen 30 matcher rad, för jag är liksom inte direkt den bästa spelaren på FIFA, kan jag väl inte direkt påstå, men jag är helt okej på FIFA i alla fall. Jag har ju typ 60-30 rekorden och så här. Jag har typ 60 vinster och 30 förluster. Det är väl OK faktiskt, för det är ganska många som har sagt att det är mycket svårt att få ett bra så här record på FIFA i år och massa sånt där. Men jag vet inte riktigt, ni får väl kommentera vad ni tycker om idén, om ni har någon bättre idé eller något sånt där. Men jag tycker det låter helt OK den där idén alltså. En hel play to win, liksom ta ett lag, spelar så många matcher ända tills jag förlorar för att se hur långt jag kan komma. Men ja, ni får väl kommentera vad ni tycker om det för den här jävla... Ja, nu. Men just nu har jag ledning med 4-2 år. Känner mig ganska nöjd faktiskt. Att jag har ledningen, men duden. Men ja, han är helt okej faktiskt. Men han gör ju samma taktik hela tiden. Typ springer efter kanten, bara springer med ett hov. Och bara skjuter, jag vet inte fasen vad hans gameplan är egentligen. Men jag har ju ledningen så... Det är väl helt ok. Nu då. Ska vi göra ett mål av Stefan! Nej, vänta. Viker in. Nej, skit hit då. Nu då. Nasri är fri. Nästan. Hatten Ben Arfa är fri. Oj. Och gol! 73 minuten. Hatten Ben Arfa. Vi har lite nice skill goal. Nej, det var inte mycket till skills, men alltså, jag vet inte fan att han gjorde en glidtackling, det var inte så svårt att bara göra en roulette förbi han, men 5-2, alltså det började med att det var lite nervös när han gjorde 1-1, då började man fundera egentligen vad den här matchen skulle ta vägen, om man skulle fortsätta med en jävla Etoba att springa på, men jag har ju haft han under ganska kontroll den andra perioden, eller andra halvleken och... Men vad i helvete, kolla bollen bara studsar, men målisen räddar den. Men ja, så kan man ju kötta på. Och ja, ni får väl gärna kommentera också vad ni tyckte om den där idén, play to win. Jag kan ju bygga massa olika ligor, jag kan liksom ta ett allsvenska, men vad i helvete. Så den här målisen, jag kan inte direkt säga att Mandanda är bästa målisen på spelet, han är faktiskt helt värd, kolla på han. Jag klickar inte ens att han skulle springa ut där. Han gjorde det helt själv och vad fasen gjorde han? Ja, det undrar jag också. Men jag kan ju också liksom göra massa olika ligor. Finns ju inget stopp. Jag kan liksom bara ett helt svensk lag helt enkelt. Jag kan bara ett helt... Ska vi också göra ett inlägg bara för vi kan, eller? Nej, men då nickar vi ribban igen. Nej, men! Nej! Men jag kan liksom göra ett helt allsvenska lag. Liksom. Det finns ju hur många lag som helst jag kan bygga och köra matcher. Man får se hur länge jag kan vinna det. Det finns ju inget stopp helt enkelt, men vi får se hur långt jag kan komma om ni vill se den, så bara kommentera, lämna en like också, liksom gilla videon också om ni vill se den. Får man den få mycket likes den här videon, så betyder det väl att ni vill se den också. Om några kommenterar i alla fall, gärna gör den serien, inte fast, vet jag. Men då kommer jag väl starta den någon gång om några dagar i alla fall, funderar väl på. För just nu tänker jag väl rulla på med Liverpool-karriärläget och sen kommer väl den där Play-to-win-serien. Och sen vet jag fasen vad som mer kommer på den här kanalen. Det kan bara tiden säga. Återstår inte fasen vet jag om hon säger, men bara 5 minuter kvar av per matchen. Och jag har ju ledningen med ganska enkelt faktiskt. Och nu gör jag bara några snygga finter, men det går inte hem. Ska han få ett tröstmål nu i sista minuterna eller? Nej, det fick han inte. Och det slutade med 5-3 tror jag va? Jajamän. Jovetic 2 mål. Ben Arfa 2 mål. Och Asaidi gjorde första målet. Men han gjorde 2 mål med 2 och 1 mål med Cahill, men 5-3 slutade matchen och det är väl också slutet, men gärna kommentera också gärna vad ni tyckte om Ultimate Team-serien, inte fast vet jag. Och ja, gilla gärna videon om ni vill se mer, bara hedliga live commentaries också, så ja, det är också slutet, så hejdå!